Uppgift nummer 1. En rätt linje går igenom punkterna 3 och 1 och 4 och 4. SM-linjens ekvation. Om ni har två punkter så kan ni hitta linjen sektion. Eh, det räcker med två punkter. Så det är det så här hela tiden, y är lika med kx plus m. Hur man letar efter k. K är hela tiden skillnaden mellan y och Skillnaden mellan x. Den som är grejen här att om ni, om ni vill börja med den här Alltså 1 är y minus, här har vi 4. Ni måste börja där igen, så vi måste med 3. Minus eh, 4. Eller så är negativ 3 Dvd negativ 1 är lika med 3. Eller vill ni börja i den här punkten så har vi 4 minus 1 dvd 4 minus 3. Så har vi 3 med 1, det är också 3. Så det spelar ingen roll var ni vill börja men så länge ni har bestämt er så börjar jag där hela tiden, den punkten. Då har vi hittat k som är 3. Så har vi i är lika med 3x adderad med m. För att leta efter m. ni får använda vilket som, antingen den här punkten eller den andra punkten. Så väljer jag den andra punkten, så vi har 4 är lika med 3 Multiplicerar med 4 adderad med m har vi negativ har eh, vi 12 plus 1. Om vi här både led med 12 har vi 4 minus 12 där. Så här är det 0. Så har vi M som är negativ 8. Det, vi har använt 4 och 4. Vi kan väl prova att använda 3 och 1. Så har vi 1 är lika med 3. x som är 3 adderat med n. Här vi nio plus en, här har vi ett. Om vi sätter här båda led med nio, med nio så den här blir ett, nej äh, noll menar jag, m är lika med negativ åtta. Som ni ser, vi får likadant, Vi är lika med tre x minus åtta, är vår linjens ekvation.